här sitter jag med mannen som har 9 år som tränare, fystränare. Och 6 av åren i SM-final, 2 i semifinal och 1 i kvartsfinal. En härlig verktygslåda. Stefan Thomsson, Skellefteå AIK. Välkommen! Hej, hej! Tack så mycket! Läget? Ja, det är bara bra. Jag tror många är väldigt nyfiken på dig. Vad är din bakgrund i det är inte hockey, va? Nej, det är väl mestadels friidrott och då framförallt löpning. Höll på en del med skidor också, ända upp till 17 år faktiskt. Mm. Löpning, vilken distans? Jag var på de flesta från 800 uppåt. Hinder var väl som min paradgren. Jag vet, jag har ju själv varit under dina vingar där och hört en historia om en Kenya-resa där du gjorde en satsning. Ja. Ja, den var nyttig faktiskt. Jag kom hem ganska smal efter den. Hur ser du på hockey nu mot för när du startade här för 9 år sedan? Jo, den har ju gått framåt jättemycket under den här perioden. Och det är väl framförallt som alla är inne på, det är tempot som är jättehögt. Jag tycker det eskalerar ännu mer faktiskt sista 3-4 år sedan. Hur är du som fystränare då? Hur förändrar du din träning i och med att hockeyn förändras? Så att det måste skifta ganska mycket nu mot för 9 år sedan när du hade mig under vingarna. Ja, men det gör det. Man kollar ju. Man tänker generellt för 9 år sedan, då vad tycker jag att hockeyspelare var ganska allmänt dåligt tränade. Det var ju där man lade in stöten. Skapa en bra träningsvolym och så. Det här är ingen bra reklam för mig det här. Men... ja, men du tog ju stora steg. Tack. Men hemligheten tycker jag med träning med dig, det är att du får alla att tro på din filosofi. Hur gör du det? Att jag testar grejerna själv. Det är som inte många pass som vi har haft här som inte jag gjort själv. Och jag vet vad det handlar om, jag har ändå varit från politnivå själv. Så jag är jättenoga med att träna man så måste man ha ett syfte, annars vilar man. Det var det min princip. Så du är din egen testkanin? Ja, det kan man säga. Jag har gjort många, både bra och dåliga misslyckanden. Ditt öga för fysträning, kan du se på en kille i skridskoåkning hur han rör sig ut på isen, vad han behöver träna? Ja, men det tycker jag man har lärt sig bra. Absolut. Man tycker man utvecklar det genom alla år. Så du spenderar mycket tid också på att titta på träningar och matcher på spelarna? Ja, men det gör jag. Och eftersom inte jag spelar hockey, jag gjorde otroligt mycket, kollar ju i början och även nu faktiskt. Mm. Jag tycker det är som all fysik att överföras till is. Jag tycker det är som en lite ingår i mitt jobb att kolla på de här bitarna. Under dina 9 år som vi går in på nu, är det någon som sticker ut rent fysmässigt som du skulle vilja prata om så här? Ja, det har varit lite tunt sedan du slutade. Tack. Mm. Men om man ska vara... Så Jocke Lindström tycker jag han har stuckit ut genom alla år. Det är ju otroligt fascinerande att se att han aldrig blir mätt, hela tiden vill han bli bättre. Och det gäller även fysbiten. Hela tiden söker man detaljer och aldrig missar ett enda pass. Ja, du är inte bara fystränare för Skellefteå AIK, du har ju mera under ditt bälte. Till exempel Charlotte Kalla? Ja, det stämmer. Jag är med i, hon har ju som ett eget team nu att jobba med. Det är jag och Magnus Ingesson då. Som hjälper till mig, som har träningen, som tar om träningen då. Sen har ju, hon har ju syrran och Silla med också som sjukgymnast då. Just det, sen vet jag ju på somrarna så kör du även de här NHL-killarna som kommer här från Skellefteå. Så att det är ett par stycken, hur många är de? I år var vi 9 stycken. Och det är ju riktigt roligt faktiskt. Det känns ju roligt tycker jag också att de kommer tillbaka. Det är ändå kvittat på att de har varit nöjda sin tid. Har du något tips egentligen till en ung kille eller tjej som spelar hockey? Vad man ska tänka på rent fysiskt? Ja, steget tycker jag är att man inte ska specialisera sig för tidigt i träningen och tänka hockeyfys. Försök att träna mycket men träna varierat. Ja, det är en stor fråga där. Alltså, ja. Det blir en liten hets kring hockeyn i väldigt ung ålder. Vad tycker du om det? Ja, den gör ju det. Och sorgligt nog tycker jag den tilltar faktiskt. Det blir faktiskt mer och mer av det. Så därför tycker jag det är viktigt. Det är kul att höra en del spelare som har kommit långt och talar om att man behöver inte specialisera sig tidigt. Du är för att man kan hålla på med fler idrotter i ganska hög ålder? Ja, jag tycker det. I den mån det går så ska man absolut försöka göra det.
Sen måste vi faktiskt ta upp, jag tror inte många vet om det heller, att Stefan faktiskt har 4 SM-guld i spark och en andra plats i världskuppen. Stämmer det? Ja, det stämmer. Faktiskt ett silver på VM också. Och då pratar jag alltså sparkstötting här på vintern. Vilken distans? Ja, jag var nog som bäst på en mil. Det var ju lite olika. Det fanns ju både som cross country, man kör på vägarna. Och sen hade du is och val, då man bytte medar där, så gick det fortare.